Linda Bengtzing alltså, direkt här i vår studio. Och frågan är om inte hon var den artisten i den här Gävle-deltävlingen vid Melodifestivalen som kammade hem flest rubriker. Det var slitschock, vågad frisyr, trasslande visdomständer och inte minst det här som vi kunde höra om i sången, nämligen smisksex. De fick ju till och med ända texten där för att det skulle vara tydligt. Kom Linda! Ja! Var det så mycket rubriker? Jag har missat ja, alla. Jag gick igenom alla där, men hej, välkommen! Ja. Men det är väl fantastiskt? Ja, jag såg att de hade gjort en mugg med alla de här rubrikerna på SVT. Alla. Ja. Det är väldigt roligt. Ja, det är lite, blir man anfådd av att ja, alltså mina låtar är inte gjorda för 42-åringar. Det är kanske därför som det är dags för ett generationsskifte. Du tänker på Melodifestivalen att de äldre artisterna liksom hamnade ja, lite precis, i bakvattnet. Kanske, jag kanske borde ha fattat det. Jag blir så här trött. Men bryr du dig om det där? Nej, det gör jag faktiskt inte. Och sen så, jag håller ju uppe någon slags... jag vet inte, men jag tror inte själv att jag förstår att jag är 42 och kanske ska ta ett djupt andetag. Hellre tränar jag mig till en god form och orkar med den här musiken. För det gör folk så himla glada, märker jag. Eller hur? Ja, men, och också, jag tänker på ett sammanhang som Melodifestivalen. Är inte själva charmen ändå att det är artister från olika generationer? Absolut. Som främst, så fort man blir lite äldre så blir man också lite klokare, har jag förstått. För att ju nu förstår jag att programmet är ett tv-program. Att det ska finnas något för alla, så att vi behövs ju där. Så jag menar, jag är inte så förbannad på någon, eller är inte det minsta upprörd. Det är inte en rubrik blir det. Nej. Utan... Du har ju varit med 6 gånger. Hur tycker du att du har utvecklats under de här åren? Från när du var med första gången? Mer cynisk bara, tror jag. Men jag har lika roligt. Vilket obehagligt. Nej, men att, inte bara att man... inte bara att man ser att det är ett tv-program, man förstår hela grejen. Och det här naiva liksom, som man bara... Det är väl... Hur yttrar sig den här cynismen då, tilltagande? Nej, men alltså mina 3 minuter är ju någonting mer än då folk ska rösta. För mitt varumärke har det här blivit livsviktigt. På något vis. Min mamma sa en gång, Linda, du är inte mer än Melodifestivalen. Och jag hade ju lust att klappa till henne liksom. Men nu håller jag med. Alltså det är ett jättebra forum för mig. Och det är där min musik passar bäst. Men du kan väl ändå inte hålla med din mamma om att ditt varumärke är 3 minuter i Melodifestivalen en gång om året? Nej, men jag tror det är där som man accepterar. Och det tror jag där folk också accepterar att tycka om schlagermusik. Jo, men jag älskar Melodifestivalen kan man säga. Det är okej att säga det. Men sen när det är över så är det inte lika okej att säga att man älskar schlagermusik. Varför tror du att det är så då? Det vet jag inte. Jag skiter i vilket. Jag har fullt med folk och alla kan mina texter. Och jag är... Ja, jag kan alla dina texter. Du plockade fram ett gammalt Singstar igår faktiskt. Jag kommer alltid sist, jag sjunger så i huset. Men jag får inga poäng på mig själv när jag är med i Singstar. Amatör står det. Vad får du? Ja, jag vet inte. Anka är det, va? Jaha, ja. Det är något sånt där. Ja, Killer Girl hörde vi här också. Ja. Och du sa att du har blivit... mer cynisk, men också du har blivit mer självsäker, säger du. Absolut. Är det det som du vill uttrycka i den här låten? Den här låten, liksom alla mina låtar, föds ur ren glädje. Det är ingenting som jag med våld har fött fram ur en ångest. Och det här är bara ett snäpp till att visa att jag lägger inte så stor vikt vid ord till exempel. Mm. Och var med och skrev texten. Medan Dag Örlund, som också var med och skrev den här texten, journalist och författare, lägger otroligt stor vikt i varenda ord. Vi har ju typ nästan varit osams. Och att jag sjunger hen eller hen, han bara, det ska bort eller jag ska inte vara med. Och jag bara, men gud, kan man, är det så här man skulle kunna reagera också? Ni bråkade mycket om henordet alltså? Ja, han, det fick inte vara med. Nej. Men han är lite som Steffo Törnqvist alltså, med andra. Ja, det kan jag tänka mig lite. Man behöver ju inte lyssna på dem, har jag lärt mig. Det gjorde inte du heller. Nej, man behöver inte lyssna på de orden heller, säger jag till Dag. Men du har ju sagt att Killer Girl är en feministisk sång. Ja, det var ju Dag faktiskt som satte min uppmärksamhet på det främst. Och då började jag ju fundera på ett sätt som jag kanske inte har gjort. Men jag ljuger så bra, eller ja, du fattar. Och det är det ju absolut. Mm. Vi tjejer, att vi ska ha lika lön, det är en självklarhet. Och vissa som inte får det kanske bara är dåliga förhandlare. Alltså jag har lust att vara lite tuffare så. Mm. Och det tycker man också ska vara all the way. Du ska kunna säga vad du vill ha i bingen helt enkelt. Utan att bli kallad för diverse ord. För vi tjejer, det är inte okej att vi säger vad vi vill ha. Men en kille kan säga det. Mm. Eller ha hur många tjejer som helst och bli klappad på axeln. Men vi tjejer som har haft mycket killar, som jag till exempel. Vi kan ju bli kallade allt möjligt.
vänta nu, är inte jag också Lisa? Yeah. Nej, så det är lite stor. Men det här, du har en pojke och en flicka hemma. Mm. Hur genusmedveten är du när du uppfostrar dem? Jag tror att jag är ganska blind för det, tror jag. För att den frågan har ju blivit mer aktuell nu. Och jag har fått den väldigt många gånger. Och har fått rannsaka mig själv lite grann. Alltså det är ju, jag försöker inte stoppa Vera från något rosa eller säga att hon måste, ska klippa sig kort eller som jag själv när jag var liten. Utan hon får, de får göra precis som de vill. Och jag kommer att stå där även om det är svartrockare och... Men det är ju fortfarande det här hennordet som du pratade, ja, är känsligt. Och du la upp en bild på Instagram på din son, ja, när han gick till dagis i kjol. Och det kan ju tyckas väldigt oskyldigt. Men, och många tyckte det var härligt. Och, ja. Men många blev också arga. Mm. Vad tänker du kring det? Nej, men delvis blev jag väldigt förvånad. Som den bondläpp jag är. Vad är det att reagera över? Alla barn vill ju prova allt. Mm. Vilket jag också tycker att de ska få göra. Med naglack och kjol. Och jag la upp det väldigt oskyldigt. Dessutom stod det i texten att han faktiskt skulle på tjejkalas. Så där var jag väldigt fast i fällan själv. Mm. Var han tvungen att ha kjol för att gå på tjejkalas? Ja, men då blir det moment 22 om man ska vara fri språkig. Så att jag blev förvånad över det. Och de elaka kommentarerna sen sårade mig väldigt. För att det var rent av att jag lagt upp den för att få uppmärksamhet och utnyttjat Nisse till det. Och det fanns ingen tanke med det, kan jag säga. Mm. Alltså, ja... Jag tycker att det är en väldigt fin bild bara. Det är en väldigt fin bild. Han är världens gås. Nu är vi på naglackstadiet, så att det är nästa grej. Det är roligt när man kan dela intressen, tycker jag. Naglack har vi ägnat oss åt mycket hemma. Det förstår jag. Ja. Och den här frisyren har ju också väldigt mycket uppmärksamhet under. Varför tror du att det blir så himla stort att man rakar av sig håret? Ja, jag sa ju det sista jag sa till Emil, min frisör. Ta håret. Hår betyder ingenting. Och jag har aldrig haft mer fel. Jag har aldrig pratat så mycket hår. Vad är det som hänger på håret då? Ja, säg det du. Jag förstår faktiskt inte. Jag har själv haft en mamma som var så här korthårig. Så för mig är det inget konstigt. Jag har varit korthårig förut. Nej, jag vet. Det har blivit så himla stort. Och jag får så mycket kommentarer. Både självklart jättemånga snälla. Men också finner folk en anledning att gå fram och säga elaka saker. Att jag var mycket finare förut eller... Hur fan ser du ut? Vad har du gjort? Det är så man bara, ja du själv, hur fan ser du ut? Har jag ju lust att säga tillbaks. Det har blivit en jättesak, mitt icke-hår. Carina Berg kom ju hit lite senare i programmet också. Hon hade också en period när hon liksom rakade av sig håret. Ja. Kan det vara någon slags bara en fråga i revolt mot hela den här liksom utseende? Jag menar, slagervärlden bygger mycket på att man ska vara söt långt och lockigt och massor med extensions är ju grejen. Mm. Kanske. Eller är det bara bekvämt? Ja, för mig är det mycket. De som känner mig vet att det är en del bekvämlighet i det här. Och jag har mycket virvlar, du ser. Det är liksom som en, jag har som en lugg i den här icke-frisyren, ser du? Det är väldigt fint. Tack, det är som ett konstverk. Men det var inte så kul med långt hår. Nej, det har blivit en jättegrej, men jag stortrivs. Folk tror att jag bara har det här för att typ börja på nytt. Men nej, det är så här jag ska. Mm. Ska det se ut så här när du gifter dig? Vänta, det är ju så här jag ser ut. Ja. Men det väcker mycket debatt, förutom vi pratade om den här smisksexet och det var slitschock och så var det frisyren såklart. 2014 så var det bebisdebatten, att du hade ställt upp i Melodifestivalen några dagar fast du hade en bebis. Just det, Nisse var 3 månader gammal då. Ja, det skulle man inte göra som mamma. Nej, varför jag fick tror jag väldigt att du fick mycket. Så mycket reaktioner då? Delvis bygger man ju upp som att man är borta under hela turnén, men när man är en artist... I hela den här turnén på 6 veckor så är man borta 4 dagar. Mm. Och det var ju det, att jag var borta då i 4 dagar. Jag blev nog också upprörd över reaktionerna, för innerst inne när jag väl åkte ut det året också, då kände jag en lättnad. Så någonstans så hade väl moralkärringarna, som jag kallar dem, lite rätt. Man har ju absolut allting där att göra, men det måste ju vara upp till var och en. Mm. Och det beslutet tycker jag mammor ska låta mammor ta. Du nämnde ålder 42 som är lite sådär mumligt precis inledningsvis. Men jag tycker det verkar ändå vara, du verkar extremt, sådär, inte bryr dig så mycket om vad andra tycker längre. Det verkar skönt. Har det med åldern att göra? Ja, eller jag tror det i alla fall. Det tar nog en bit dit. Och det är väl det man skulle vilja få över till sina barn. Men man vill ju inte att de ska mogna för fort. Men det, fan vad skönt det är att känna det. Och ha en respekt för sig själv plötsligt som... Och att veta att självförtroende
och självkänsla är två olika saker. Jag brukar skoja och säga att jag borde ha två Twitterkonton. Min självkänsla är ett och självförtroende är ett annat. För så olika kan det faktiskt vara i våran bransch. Mm. Beroende på vad vi har gett oss in i för projekt. Självkänslan är ju förhoppningsvis trygg. Och så har man ett självförtroende som kan dippa fullständigt. Jag är väldigt glad att du ville komma hit idag. Och tack så mycket för både sång och prat. Tack för att jag fick komma. Prat. Vi har haft så roligt. Ja. Roligt att göra Killegull i den här versionen. Det var jättekul att du var här. Och jag ser fram emot din barnbok också som jag har hört ska komma snart också. Ja, jag skickar den till dig så fort den är klar.